15 sekunder. Då rullar startbilen. Det är klart för start. Lopp 4. Sprinterdistans är det som gäller. 100 meter kvar till start. Startbilen släppte iväg i fältet, öppnar bra, det gör 2 Star Victory Tour, det var galopp för 11 Pure Attack. 2 Star Victory Tour, här kommer 3 Mimmi Lane, galopp för 6 Dira Necessitas. 3 Mimmi Lane har tagit hand om ledningen, har utvändigt nu, nummer 5 Alice E. Fram som 3 på innen, 9 A Perfect Lover. Så då går det ut i andra på det utvändigt. Då blir det tredje utvändigt för 4 Dogleg. 3 Mimmi Lane passerar 500 meter på 10,0. Hittar längre ner som 4 i andra spår. 7 Majors Rose på innen där. 1 King Oliver. Som 5 i andra spår. 12 Luther King Boko. Som invändigt om sig har 10 Lady Domina. Lucka till 8 Messi LB. Dryga 800 meter kvar till mål. För ledande 3 Mimmi Lane. Då är det första utvändigt nu för 9 A Perfect Lover. 3 Mimmi Lane ut på det sista bortre långsidan. Passerar 1000 meter. Gör det på 13,2. Har 2 Star Victory Tour i ryggen. Galopp för nummer 4 Dogleg. Strax inne i svängen. 3 Mimmi Lane leder. 3 Mimmi Lane luckan uppenbarar sig strax för 2 Star Victory Tour. I andra spår 9 A Perfect Lover. Som 3 på innen nummer 5 Alice E. På gång nu via spåren nummer 7 Majors Rose. Därefter nummer 12 Luther King Boko. Strax inför upplopp. 3 Mimmi Lane leder. 3 Mimmi Lane med längd till godo på nummer 2 Star Victory Tour som nu får luckan via stretchen. 3 Mimmi Lane, 2 Star Victory Tour kommer invändigt i även nummer 5 Alice E som kommer längst in. 3 hästar med chans med kort bit kort emot. 3 Mimmi Lane, 2 Star Victory Tour längst in, 5 Alice E. Det är hårt! On the front porch, this
Då är resultatet från lopp 4. Här segrar nummer 5, Alice E och Dwight Peters. Tvåa blev nummer 2, Star Victory Tour, Joakim Lögren. Och tre nummer 3, Mimmi Lane, Roger Malmqvist. Ordningsföljd 5, 2, 3. Alice E som är uppförd av Eva Söderman i Skutskär. Det är Global Glide AB och FH Stall Törnqvist som äger. Maria Törnqvist tränar och sulkin Dwight Peters. Ja, då kommer han ju här. Han som kom från det dubbla open stretch-spåret. Dwight Peters, stort grattis Dwight. Tack så mycket. Vad säger du om loppet? Det varit lite fram och tillbaka. Du var utanför häst och sen backade du ner och så löste det sig. Ja, så där perfekt. Ja, precis. Alltså, när jag kom inte till ledning, jag tänkte att jag ska köra fram till ledning. Och sen Roger fisade direkt att han skulle köra i ledning. Och så då hade jag tur att det fanns fortfarande plats tredje invändet. Och sen till slutet, det löser sig med dubbel open stretch självklart. Hur svårt är det att få fart på hästen om du förstår vad jag säger? När man vrider ner två spår på innerspår, det är inte helt enkelt. Nej, exakt. Och så det är inte alla hästar vi fattar på en gång heller. Så oftast är det högertum man tar för att växla till. Men nej, hon fattar det bra faktiskt. Sådana här dagar är det bra med dubbel open stretch. Du har funnit dig till rätta nu hos Maria Törnqvist. Det känns bra att vara på den här sidan Sverige. Ja, verkligen. Ja, allt känns bra igen. Och, nej, jag trivs och känner mig bra själv i kroppen igen. Så det är bra. Och Maria Stall har ju en fantastisk form. Ja, verkligen. Nej, hon har fina hästar i träning och formen på hästen. Så nej, det är roligt att köra de här hästarna. Så nej, hon gör bra jobb och nej, det är roligt att köra så här hästarna. Ja, men det förstår jag. Stort grattis, hälsa stallet. Tackar. Dwight Peters, han sätter alltså det från den dubbla open stretch. Så slår han till med Alice E.